Välkommen till Hoj TV 2023. Känns det bra att vara här, Nina? Ja, tack. Det känns jättebra att vara här. Det första vi ska göra är att du ska lära mig säga ditt efternamn. Koitila. Är det rätt? Koitila. Lätt rätt när jag sa det, eller hur? Ja. Nästan rätt, ja. Du bor egentligen, du bor i Finland, men är svensktalande. Jag bor i Finland, jag är finlandssvensk. Ja. Du har gett ut din första bok, en fantastisk, fin, klassisk saga, fast ändå väldigt modern, som heter Sofia i regnbågslandet. Ja. Om du skulle översätta Sofia i regnbågslandet till finska, hur skulle det låta då? Då skulle det vara Sofia Satenkar i Maassa. Ja, så hon har skrivit Sofia Vingarangre. Var det ungefär rätt, eller? Nå, något ditåt, ja. Jag vet också, Ninas dotter sitter där och jag vet att Nina och hennes dotter pratar svenska ibland för att hennes man inte ska förstå vad hon säger. Mm. Så jag borde faktiskt skaffa någon finsk man. Nej, det hade inte funkat, nu är jag helt ute och reser. Mm. Men en sak som är väldigt, väldigt intressant med den här boken är att du fick inspiration egentligen ifrån teckningar som din dotter hade gjort när hon var barn, eller? Ja, hon ritar mycket bilder som liten och sen någon dag så jag gick igenom gamla lådor och hittade hennes bilder och började fundera att det skulle bli en fin saga. Kan man få se de bilderna där, eller? Va? Får man se de bilderna någon gång? Det är säkert mycket möjligt, ja. Får hon betalt för att hon gav dig idén, eller? Nej, men hon får gratis resor här när hon följer med mig överallt. Det kanske räcker. Vi har faktiskt, det här är andra gången vi träffas, för vi var även på Pride i Stockholm, där du också sålde boken och så här. Men Sofia i regnbågslandet handlar om utanförskap, tar upp ämnen som mobbning. Just ur perspektiv med en regnbågsfamilj, det handlar om en liten flicka som har två mammor och sådär. Varför var det här berättelsen så viktig för dig att skriva, tycker du? Varför blev det just den här debuten? Jag jobbar inom det där småbarnspedagogiken. Och det har du gjort i över 30 år, 27 år blir det nu. Och det är då på förskola? Du jobbar det är förskola, ja. Ja. Det är från 1-5-åringar som jag jobbar med. Och man ser så mycket, man ser mobbning. Det är liksom många som börjar mobba en som riktigt små. Och det där man ser barn som inte liksom placerar sig in. Så jag tycker det är väldigt viktigt att få fram det här med mångfald och Nina och jag och en till som heter Joanna kom till sitta på den här scenen imorgon eftermiddag och prata just om mobbning. Hade jag varit en väldigt professionell talare så hade jag vetat vilken tid det var. Men det är imorgon eftermiddag i alla fall. Mobbning är ju väldigt viktigt. Men varför är det så att det är så mycket mobbning i... har du någon förklaring? Mm. Det är ingen lätt fråga, men jag var tvungen att fråga den. Ja, no, det... Jag vet inte, liksom, det kanske lite finns i människorna det här mobbning. Och det är då vår uppgift, tycker jag, det att uppfostra barnen så att lära dem att inte mobba varandra. Men den här boken tar ju upp ämnet. Du har läst den för barnen också, lite äldre barn. Ja, jag har vad läst tyckte den, de? De tyckte jättemycket om den. Ja. Men då läste du på finska för dem, eller? Nej, på svenska. På svenska, för de är svensktalande. Ja, det är svensk förskola jag jobbar på. Jag hänger inte alls. Jag har varit och föreläst i Finland. Precis. Jag har aldrig varit i Finland. Jag har digitalt föreläst i Finland. Och jag fattade inte. När jag fick erbjudande så blev jag skiträdd. För nu måste jag prata finska. Men det är många av er som är svensktalande. Och pratar det finns, svenska det finns mycket svensktalande i Finland, ja. Men så att den här boken säljs även i Finland på svenska, så att säga? Ja, det finns att beställa på nätet. Den finns inte i butikerna. Och ni kan köpa en bild. Det är en väldigt, väldigt fin saga. Men när ni läste den här för dina lite äldre barn då i den här skolan där du jobbar, hade ni en diskussion omkring mobbning och utanförskap runt omkring då också, eller? Ja, det blev nog ganska mycket funderingar. Barnen funderar och frågar mycket. Ja. Och det där. Men för vi pratade ju lite om det här med mobbning och sådär. Mm. Om jag som vuxen och befinner mig i en skolmiljö ser ett barn bli mobbat, vad ska jag göra då, tycker du? Då ska man ju förstås gå med barnen. Sätta ner foten helt enkelt. Sen det där, om det, man märker att ett barn blir mycket utanför. Ja. Så då går man till det barnet, tar det med i leken. Går liksom själv med det barnet och leker. Och då märker man ofta att man får de andra också med i leken. Ja. Det behövs liksom ett vuxet stöd där. Oftast. Så det absolut största felet man kan göra i en sån situation är att inte bry sig om det, eller hur?
Ja, man ska absolut inte vända ryggen till och, nej. Och inte låtsas jag, se jag det. Jag trodde du skulle säga att man ska köpa den här boken så har man i utgångsläget, men jag förstår vad du menar. Ja. Men eftersom du då jobbar på en skola, så hur mycket mobbning... Alltså, ja, det var länge sedan jag gick på småskola. Jag föreläser på lite äldre skolor och sådär. Ja. Men hur vanligt är mobbning? Är det någonting som förekommer varje dag på en skola? Eller hur ser det ut enligt din erfarenhet? Ja, det förekommer nog liksom i alla grupper egentligen. Ja. Att man får jobba hårt för att få bort det. Är det någon skillnad, tror du, på mobbning bland barn och vuxna människor? Nej. Det är många svåra frågor här. Förlåt. Egentligen inte, tycker jag. Det är nog... Nej. Och det är någonting som de små barn borde lära sig. Ja. Så att inte fortsätta genom livet. Jag har ju läst din bok. Jag tycker väldigt mycket om den. Ja. Det är lite roligt för Sofia i Regnbågsland. Jag hade en idé som handlade om ett regnbågsland. Okay. Som ingen ville ge ut. Så vi behöver inte gå in på den diskussionen heller. Så grattis att du fick ge ut den här boken. Men har du något, finns det andra barnböcker som tar upp såna här ämnen som du har använt dig av tidigare? För jag känner nämligen inte till någon barnbok som tar upp mobbning på det här sättet. Inte vad jag har läst, åtminstone i Finland finns det jättedåligt, tycker jag, böcker som handlar just om mobbning och mångfald. Sen finns det ju, självklart finns det klassiska böcker som nämner vid mobbning och sådär, det är inte det jag menar. Men den här tar ju verkligen upp det. Och den knyter, nu ska jag inte berätta hur boken slutar, men den knyter ihop hela historien väldigt, väldigt bra. Du har gjort en fantastiskt bra bok. Hur många gånger har du läst den för barnen? Nu kommer här alla jobbiga frågor. Jag har läst den ganska mycket för barnen. Ja. Hur läser du den? Läser du hela boken då? Eller ni jobbar veckan? Alltså, hur lägger ni det upp? Det beror lite på hur gamla barn det är frågan om. Att, ja. Att jag har läst den för 4-åringar, så de orkar höra liksom några sidor i gången. Ja. Och så är det viktigt att gå igenom bilderna med dem och titta på bilderna och så kommer funderingar på. Och eftersom jag skriver ungdomsböcker så måste jag bara säga så här, eftersom det här är en barnbok, jag har skrivit en barnbok också. När det gäller föräldrar, den vanligaste frågan författare får ifrån föräldrar, det är hur mitt barn är så här pass gammalt, funkar boken för dem? Det absolut bästa som förälder är att köpa boken eller låna boken och läsa boken själv, för att ingen känner ditt barn bättre än du själv. Det är ett bra svar att ge, bara sådär liksom. Sen är det ju många föräldrar som borde läsa den här boken också för att... Jag håller verkligen med. Många föräldrar, läs den här boken och läs den för era barn. Och för helskotta, verkligen sätt er ner med barnen och ta er tid och läsa de här böckerna. Ja. För de här barnen blir de som kommer att fortsätta läsa i samhället senare. Och de tar med sig det här väldigt mycket. Vilket är jätteviktigt. Och det försvinner bara mer och mer. Ja. Jag ska börja avrunda den här intervjun. Du är min sista intervjuoffer, höll jag på att säga, gäst idag. Okay. Jag ska ju avsluta med tre snabba frågor. Ja. Är du redo? Ja, jag är redo. Vilken är din favoritbok? Man får lov att säga sin egen. Det är den här Astrid Lindgrens, den här Mio, min Mio. Ja. Den upptäckte jag som barn och den var fantastisk. Ja. Jag älskar Astrid Lindgren. Min Mio är ju väldigt fantastisk faktiskt. Jag blandar ihop min Mio med Bröderna Lejonhjärta, vilket är jättekonstigt. De går egentligen lite i samma stil, lite sån där, lite fantasiland. Ja. En av mina favoritböcker är den här, kan jag säga, Nina. För det här är som sagt, mobbning är ett otroligt stort problem. Och mobbning är någonting som leder vidare senare i livet till väldigt stora saker. Och det kommer vi att prata om imorgon med Nina. Om du skulle få bjuda vilken författare du vill på middag, vilken författare skulle du bjuda då? Ja, om du skulle komma till Finland så får du gärna komma på middag. Jag kommer gärna till Finland faktiskt. Ja, jag har läst dina böcker, jag tyckte väldigt mycket om dem så. Nina är min favorit. Hon har läst mina böcker och har bjudit mig på middag. I love you. Det är lite smickra där. Jag kommer med än gärna. Vad tänker du bjuda på? Finns det någon sån här finsk traditionell rätt? Det finns finska traditionella rätter, men jag skulle nästan säga att jag bjuder på lax. Ja, det är det godaste. Jag äter precis allt och lite till. Utom surströmming, för det är vidrigt. Okay. Det är det enda jag inte har klarat av att äta. Har du smakat surströmming? Vet du vad surströmming är? Ja, jag smakar på det. Ja, det är vidrigt. Det luktar så illa att man kan inte vara nära det. Jag fick en chock för jag sa till min kompis, jag äter allting, jag älskar fisk, det här kommer inte bli några problem för mig. Men det var...
Och sen tog min kompis, nu Elin Nordén var det, en annan komiker. Sen skulle hon åka i min bil, hennes pappa i Norrland. Då tog hon med sig fisk i min nya bil som var helt nyinköpt. Och den luktade surström i evigheten. Men nu är vi framme vid sista frågan, Nina. Vilken bok skulle du vilja hälsa på i och leva? Det skulle kanske vara i Mumindalen. Där är ingen stress. Alla godkänner alla fast de är lite konstiga och olika. Så fruktansvärt bra svar faktiskt. Det skulle kunna vara. Tack så hemskt mycket Nina för att du kom hit. Ge Nina en stor applåd. Tack.